Nej gud vad läskigt. Mamma. Kolla, nu åker den där. Jag ser ju ingenting. Jocke Andersson. Hallå. Tjena. Nej, ingenting. Jag åker bil. Vad gör du? Lidköping. Fan, man ser ingenting. Ja. Ska ni hälsa på min mamma och pappa? Ja. Så är det. Den där jävla lastbilschauffören kommer in på baken igen. 2 eller 3 dagar. Ja, jag gör det. Detsamma. Hej. Alltså vet du, det satt i telefonen. Det enda jag såg, först tänkte jag var, vad fan är det ett H, alltså är det en vad heter det, tunnel? Jag bara nej, vad fan är det som är fyrkantigt? Vad är det som står rätt upp i vägen? Du bara, nej skylt. Jag bara, är du dum i huvudet? Det är fan ingen skylt. En jävla brojävel. Men att vi åkte långt bort och trodde han satt i luften först. Men det såg ut som att det var en öppning. You far away, but I know. When we up in link up, we'll let the love and flow, yeah. You far away, but I know. I will soon see your smile and how you go, yeah. So what can you not let go away? And I want to take a see you right today, yeah. Är det här de har spelat in den här Göta kanalfilmen? Ja. Nej.